Tja Bosse. Jag reser till Minsk som valobservatör för att se hur valet genomförs i Belarus. I den här dokumentären så delar jag med mig av mina observationer och mina upplevelser. Det 3 januari, torsdag 2025. Då är väskan och går. God morgon. Klockan är 28 ungefär. Torsdag som sagt 23 januari 2025. Och jag sitter hemma på gårdsplan i Vikarbyn. Västbjörken är med bestämt. Och har packat bilen med de grejerna jag ska ha med mig. Och det väntar en intressant resa. Otroligt intressant. Jaha, då kör vi lite bil då. Åker ner till Rättvik. Se om vi kan hitta någon klädaffär som är öppen. Den är inte öppna än på en stund. Så köpa en slipsnål. Den förra tappade jag på ett dumt ställe. Så att slipsnål nästa. Ja, tankarna går ju lite grann fram och tillbaks. Vad man har gett sig in på. Men de som känner mig, de tänker nog att det ska till Bosse för något sånt där. Titta, slalombacken i Rättvik. Vit och fin. Det var brun för några dagar sedan för det hade smält bort all snö. Men nu har det ju kommit till natt där. Det blir perfekt för alla ungdomar som är ute på att åka slalom och snowboard och grejer. Där då var operation slipsnål avklarad. Nu åker vi ut ur Rättvik som är ett snöigt Rättvik. Men det är inte så kallt, det är 3 minus bara. Och sen snön är kvar när jag kommer hem. Jag åker hem på, vad blir det? På måndag blir det. Yes, på återseende i nästa klipp. Fy fan vad jag inte gillar att ligga bakom långtradare. Usch. Jävla moddigt och jävligt. men. Ja, det går ju inte snabbt i Gävle i alla fall. Jag har fortfarande inte kommit fram, men jag lägger bakom massa långtradare och plogbilar och fan hans moster. Men nu börjar vi närma oss vid Sandviken nu. Ja, för fan, idag går det åt mycket spolarvätska. Den saken är klar. Tur att jag har en extra dunk i skuffen. Kommer nog behöva stanna och fylla på den snart. Det spelar ingen roll om man håller avstånd. Folk kör ju om och de kör som jävla galningar så det skvätter ju och har så. Jävla slaskigt. Jaha ja, då börjar vi närma oss Gävle. Där har man bott en gång i tiden. Men det är så jävla dålig sikt. Åkte precis förbi Valbo. Passande namn. Jag ska stanna och trycka i lite diesel i den här gamla suggan. Och sen ska vi fylla på med lite spolarvätska. Sen kan vi spruta på med den här. Det börjar bli lite dåligt med blå vätska där. Det blir bra. Det blev lite energidryck. Circle K i Hagaström utanför Gävle. Nu är det fan dags att rulla neråt. Jag åker ner till Stockholm. Ja, vi börjar väl närma oss med en bit kvar. Vi är i Knivsta kommun nu i alla fall. Passerade Uppsala precis. Jaha ja, då är jag i höjd med Arlanda. Nu åker vi från Benstocken in till Arlanda till terminal 5. Funkar smidigt. 500 spänn för parkeringen. Ja, har hittat rätt gate i alla fall. Men jag är tidig.
Mitt flyg går om en timme typ. Din mobiltelefon. Vi ber dig vara försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget faller ut. Och ta gärna en extra titt omkring dig så att du inte glömmer kvar någonting ombord. Och var försiktig när du stiger ut ur planet och trappar ner är brant. Och rökning är endast tillåten inom särskilda rökområden. Vi hoppas att du har haft en trevlig flygning tillsammans med oss på SAS. Och tills vi ses nästa gång så säger vi på SAS tack så mycket. Och vi ser fram emot att få välkomna dig ombord så snart igen. Presidentval pågår i Belarus och vi sätter ljuset på läget i landet. Välkommen till SVT Nyheter. Ja, Alexander Lukasjenko har haft makten i Belarus sedan 1994 och han förväntas förlänga sin presidentperiod med ytterligare 5 år i det som kallas för ett skenval. Idag öppnade vallokalerna för presidentvalet i Belarus. Här lägger ledaren Alexander Lukasjenko sin röst och räknar med en 7:e mandatperiod och ytterligare 5 år vid makten. Men EU har redan dömt ut valet och uppmanar andra länder att inte erkänna valresultatet. Belarus har drygt 9 miljoner invånare och är ungefär hälften så stort som Sverige. Efter självständigheten i början av 90-talet har landet fortsatt vara tätt knutet till Ryssland. Och sedan 1994 styrs Belarus av den auktoritäre Lukasjenko. Det finns mycket att prata om när det gäller det här valet. Med oss i studion så har vi Bert Sundström, utrikesreporter, och Inga-Lina Lindqvist som är representant för Belarus folkambassad i Sverige. Välkomna båda två. Innan vi pratar med er så ska vi gå direkt till Minsk där vår utrikesreporter Carl Frid Kleberg befinner sig. Du har varit ute och rört dig i huvudstaden idag, Carl. Kan du berätta om vad du har upplevt? Det man kan säga är ju att myndigheterna här, valmyndigheten och andra delar då av den här valmaskineriet har ju verkligen gjort sitt bästa för att ge intryck av en uppsluppen stämning, av ett välorganiserat val. Inga överraskningar, ingenting oväntat helt enkelt, som förstås också återknyter till de massprotester man såg efter förra valet. Jag har kunnat gå till vallokaler och prata med folk där, men det ska ju sägas att medan de som håller i vallokalerna och då är så att säga ansvariga för dem har absolut pratat och beskrivit stämningen som väldigt god och så vidare, så
har det ju varit desto svårare att faktiskt prata med någon som har deltagit i valet, vare sig om hur de har tänkt inför valet eller deras åsikter i övrigt. Så att det kanske säger någonting också om den bredare stämningen i landet. Vad säger de valobservatörer som finns på plats och som du har pratat med? Valobservatörer från många av de så att säga, västorganisationer, om man säger så, som OSSE till exempel, som man ofta ser i de här valen, de är ju inte på plats. Valobservatörerna som har varit här och som man har kunnat prata med kommer istället till största del från så att säga, icke-västliga länder. Jag pratade med valobservatörer från Förenade Arabemiraten, från flera afrikanska länder, bland annat Zimbabwe. Där kunde man ju höra redan igår, alltså innan själva valdagen, att de tyckte att allt verkade frid och fröjd, och man beskrev en väldigt så att säga säker och fredlig miljö som man såg det här. Och när jag frågade då om de uppfattar det som en indikation på att de tror eller kan bedöma huruvida det här valet går rätt till, då bedyrade de att det var i alla fall det de trodde, och överhuvudtaget så var det från de observatörer som är här väldigt positiv stämning. Det var till och med en presskonferens där flera ställde sig upp och berömde belarusiska regeringen och beklagade de dåliga politiska relationerna mellan väst och Belarus. Så att de observatörer som är här har ju varit idel positiva, får man säga. Tjena allihop, det är Bosse här. Jag har landat för lite stund sedan nere i Litauen, i Vilnius. Och flygresan hit gick väldigt fort. Den var inte mer, man hann åka upp och sen så skulle man landa igen i princip på andra sidan sjön. Så det var smidigt. Nu kommer jag att sitta och vänta ett tag tills det blir dags att hoppa på en form av buss. Och det är väl typ 3 timmar kvar eller någonting. Så fram till dess blir det att sitta här och chilla. Nu har jag lyckats få internet också, så nu kan jag kolla Facebook. Se vad som har hänt. Ses alldeles snart i nästa klipp. Lite om och men så kom jag på bussen i Vilnius. Jag var inte med på anslagstavlan här på flygplatsen, så jag var lite fundersam på om det skulle bli något kaos här med min buss, men den kom i tid. Så allt är enligt plan. Så det är Ecoline som vi åker med. Vi kommer att åka till först är det 2 gränsövergångar och sen så in i Belarus då. Sen slutstation Minsk. Så det blir bra. Det ska bli otroligt spännande. Jävligt modern buss också, måste jag säga. Man har film och allt möjligt man kan välja. Allt möjligt. Man kan se på film, det finns spel och allt möjligt. Musik finns det också. Det är kul att klippa ihop den här filmen sen. Bara det ska bli kul. Jag är så jävla trött nu så jag vet inte vad jag heter. Alla 3 kidsen hemma var ju sjuka och förkylda och hostade och snörvlade. Så lilltjejen hon var ju dålig som fan. Så det var ju nära att man inte åkte överhuvudtaget. Men sen sa frugan, nej, jag åkte lugnt, jag sköter det. Så det var tack vare när jag kunde åka.
Klockan är 03:42. Vi kommer igenom nu. Gränsen. Det blir lite tid. Men det är bra. Jag tänker att vi borde kopiera mycket av den här gränskontrollen. Då hade vi haft mycket bättre koll. Helt korrekt. Всем доброе утро, потихонечку просыпаемся, мы с вами прибыли в город-герой Минск. Jag är alltså närmare oss Minsk nu. Klockan är 20:05 typ på morgonen. Vi har anlänt tidigare. Hallå allihopa, Bosse här. Jag har precis anlänt till Minsk och blev mottagen på ett väldigt fint sätt. Här är hotellrummet. Jättefint singelrum, jättelyxigt badrum. Fin städad yta att bo på. Säng, tv, minibar. Och så fick jag massa fina välkomstpresenter. Bland annat en fin mössa här. Och någonting ätbart tror jag det här är. Jag tror att det här är något... Jag vet inte tusan. Eller? Det är det nog. Jag kan inte belarusiska. Men jag tror att det där är någonting sött. Jag får se, någon av er kanske förstår vad det står. Jag har inte öppnat den än. Och här har ni mig. Springer runt här i kallningar. Jag slet av med kläderna direkt. Sätta och varit vaken hela natten typ. Sverige har någonting att lära av Belarus när det gäller gästvänlighet och när det gäller border control. Helt klart. Vi borde kopiera Belarus. Den där kommer jag ha på mig sen. Ser ut som en judodräkt nästan. Jag har hållit på med judo för många kilo sedan. Ja, vi ses i nästa film. Nu ska jag duscha och så ska jag sova. Tja tja! Tja Bosse, i Minsk. Jag har precis klivit ut ur hotellet som heter Minsk dessutom. Jättefint hotell, jättebra mat, bra service. Allting är jättefint. Det ska bli kul, idag ska vi på lite event och lite evenemang. Kanske gå på något museum och lite sånt där. Det ska bli riktigt intressant. Så jag kommer tillbaka till nästa klipp. Несмотря на бойкот электоральной кампании в Беларуси со стороны ряда европейских государств, наблюдатели, представляющие страны Евросоюза, все же добрались до Минска. Избирательный процесс очень прозрачный. Я ознакомился с работой в этом центре. Люди отвечают на все вопросы, все объясняют. То, что я увидел, кардинально отличается от того, что рассказывают в западных СМИ про Белоруссию. Все очень открыто.
Tja allihop. Här har ni en trött Bosse som ligger på hotellrummet. Har precis varit ner och käkat en herrejösses middag här på hotellrestaurangen. Hotell Minsk heter det. Otroligt så här vackert dekorerad restaurang. Typ så här, om man tänker klassisk stuk och så stora takkronor och grejer med pelare och hit och dit. Det var någon form av rysk jävligt god sallad till förrätt. Och så var det gös som var bakad med svamp och ost tillsammans med lite grönsaker. Det var jävligt gott. Och sen så kom de in med, eller han frågade om jag ville ha kaffe och typ mjölk eller så där. Jag bara, jag vill ha svart kaffe. Och sen så fick jag en strudel till också, typ äppelpaj. Sjukt jävla gott var det. Idag så från en sak till en annan. Anledningen att jag är slut. Jag springer runt på olika vallokaler, en hel del faktiskt, säkert ett 10-tal. Och bevittnat hur folk kommer in och hur de röstar. Och att de är bakom skärmar och att de här boxarna där själva rösterna blir låsta, de är förseglade. Och de har sånt här förseglingssil på typ. Så det går inte att liksom bryta bort utan att det syns. Ja, och sen så var det nationella valobservatörer också. Sådana som är från Belarus där, som ställer upp som funktionärer typ. Och bevittnar då. Och följer processen. Och de kan ju hela processen också. Så det är väldigt mycket kontroller och för att det ska gå rätt och riktigt till. Och det är väldigt likformigt. Varje vallokal har ju all information för väljarna som ska finnas på alla lokaler då. Uppsatt på ett tydligt sätt så att man kan ta del av det om man är belarusisk väljare. Mycket bättre upplägg än vad Sverige har faktiskt. Jag har varit sjukt imponerad. Och därför är det ju då lite extra intressant hur man i svensk och västerländsk media kritiserar valet här nere i Belarus. Jag kan ju inte svära på att alla vallokaler ser likadana ut, men jag kan berätta för de som jag har varit på, och där var det totalt jättebra uppordnat allting. Och jättehög säkerhet också. Det är inte vem som helst kan bara gå in där i vallokalerna. Ja. Så med det sagt så har jag inte sett några oegentligheter alls, utan allting har varit väldigt bra ordnat och väldigt transparent. Och de visade upp öppet allting, hur det fungerar, processerna steg för steg för mig då, som neutral valobservatör från ett annat land då. Jag kommer bara följa processen helt enkelt, se hur det här valet går. Och sen så kommer jag göra någon form av slutrapportering sen. Händer det att jag blir intervjuad av media så kommer jag ställa upp såklart. Och jag kommer ju säga vad jag tycker och tänker. Jag kommer även kanske kasta in andra frågor bara för att passa på liksom och lyfta det här med NATO-medlemskapet till exempel, att Sverige fick inte rösta om det. Och så snackar vi om att andra länder är diktaturer, typ Belarus då. Fast att Sverige är den största jävla... Ja, ni får räkna ut resten själv. Så är det. Så jag haft en väldigt givande dag. Vi var och kollade på ett museum här i Minsk från andra världskriget. Och visade upp massa gamla prylar och visade även upp lite hemska grejer då, på koncentrationsläger och sånt där. Massa människor som har dött. Det var ju typ en tredjedel som dog under andra världskriget, belaruser och vitryssar, av nassarna som kom hit och slaktade. Så att det var lite halvtungt att gå igenom just den delen på museet faktiskt. Man kände av det liksom, stämningen. Men det är viktigt ändå att man går igenom dem och att man ser det och att man tar med sig det, att det förs vidare. Så att det inte bara glöms bort. Det är sjukt viktigt. Ja.
vad seriöst det blir när man ligger och filmar sig själv i en hotellsäng med håret är helt jävla uppfluffat. Men det är lite blandade ämnen när jag pratar i mina videos. Från jätteallvarligt till hårfluff. Men det får väl vara så då. Det är min stil lite grann. Jag är bara mig själv. Vi ses i nästa klipp. Ha det bra allihop. Tja. God morgon. Bosse här. Lördag 25 januari 2025. Sitter på hotellrummet och har träppat. Jag har precis käkat frukost. Gått upp och tagit en dusch. Ska väl dra iväg strax efter 1 kanske. Då ska vi iväg och träffa den belarusiska valmyndigheten. Och få lite information. Och sen så ska vi iväg på en konsert. Det var massa talangfulla unga belaruser som framför olika musikinstrument och grejer. På ett fint ställe, en konserthall här i Minsk. Och sen är det väl fri tid efter det tror jag. Och då ska jag väl ut och strosa runt och kolla lite på stan. Sen man kan se några schyssta affärer. Kanske köpa några leksaker till grabbarna hemma och lilla dottern. Måste ju se hur det ser ut. Det ska bli kul att se. Jag kanske kan dra till någon sån här stor shoppingmål. De har ju flera stycken sådana här gigantiska. Med en jävla massa butiker i. Det är väl ungefär dagens upplägg. Igår så var vi på en hel del olika vallokaler. En hel del. Då snackade vi alltså, säkert 10 stycken. Och spenderade tid och pratade med alla som var ansvariga på plats. Från vakten i dörren i princip. Till den som var huvudansvarig på stället. Och även pratade med lite väljare och skakade hand med folk. Och det var ju väldigt trevligt och togs emot väldigt vänligt och gästfritt så att säga. Men de har bra koll på säkerhet. De kollar av alltså ID och så där. Vem man är. Och det är ganska så strikt. Men det är bra. Då har man ju lite koll. Och jag tänker att Sverige borde anamma mycket av det som Belarus gör. När det gäller säkerhetstänk. Det är en helt annan nivå här nere. Men det blir väl så när vad heter det? Hela väst i princip agerar stor mobbare. Ungefär som på skolgården. Den lilla grabben, det är Belarus då. Som blir utsatt av en stor snubbe som mobbar den mindre. Och det är så jävla fegt. För att göra en liknelse. Och lite så är det. Och då blir det väl att man försöker på alla sätt man kan jobba transparent på varje vallokal. Och alla de här internationella observatörerna som kommer att titta, de ska ju kunna granska och ställa frågor och känna och kolla på de här valurnorna så att de är stängda med sådana här säkerhetssil och grejer. Silade så att säga. Så, och jag är ju här som oberoende observatör från Sverige. Så för mig är det ju lite speciellt då. Så jag glider ju runt här som en fri fisk på mittfältet kan man säga. Så mycket intressant här nere. Lärorikt. Och jag har ju aldrig varit en sån här valobservatör någonsin innan. Jag har ju bara varit vanlig hederlig väljare hemma i Sverige. Så, men det ska bli kul att se vad vi ser idag. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Tja! Hallojs. Nu är klockan 12. Det är lördag fortfarande. Och jag har chillat på rummet en stund. Duschat och sådär. Vätskat på med massa vatten. Och se här. De hittade min slipsnål som jag har gått och letat efter hela morgonen. Jag trodde jag hade tappat den igen. Förra gången jag tappade en slipsnål, då var jag på ryska ambassaden när vi firade deras nationaldag förra året. Och det var en sån här silver slipsnål för 500 spänn. Så det var lite surt. Så nu köpte jag den här då innan jag åkte, som ni såg. För 198 kronor. Men den här har överlevt alltså. Och de har strykt den något jävligt fint och tvättat den. Så jag är otroligt nöjd. Mycket bra service på det hotellet. Så är det. Ses i nästa film. Ciao.
Så här, klockan är typ 4:50. Det är söndag den 26 januari och jag står i mitt hotellrum i Minsk. Kollar ut genom fönstret. Det är en liten bakgård här precis där jag bor. Det är inte för inte som man tänker att det kan finnas en risk att det blir lite stökigt. Men för 5 år sedan då var de ju 200 000 personer som demonstrerade på gatorna. Men jag tror att den här gången så har de väl lärt sig läxan kanske och ha ännu mer säkerhet, polis och sånt där, vakter och sånt. Så det borde vara chill. En till, eller 2 till som är vakna där. På just det här hotellet där jag bor så är det det är en hel del andra valobservatörer från olika länder. Så det är inte bara jag här utan det var väl totalt sett tror jag det var över 400 personer någonting som är här och observerar. Plus alla de nationella, alltså inhemska observatörerna. Som var några tusental. Så det är en jävla massa folk. Och det är svårt att tänka sig att så många människor skulle dra en och samma lögn om att det är så transparent och öppet här i vallokalerna. Och att det inte har rapporterats in några avvikelser då. Jag har ju varit på typ 10 vallokaler sedan jag kom hit. Och idag lite senare efter frukost så ska vi springa ut och besöka fler vallokaler då. Så ja, jag kan ju bara rapportera det jag har sett och hört. Och sen kan jag dra mina egna slutsatser. Sen är det också intressant att göra jämförelser med hur det sett ut i Sverige när vi har haft val. Det här med att de smusslar undan valsedlar från partier som de som är valarbetare kanske inte gillar va. Det är ju också en form av valfusk, definitivt. Så här i Belarus här har de ju bara en valsedel med alla kandidaterna på. Och sen så väljer man då liksom. Och det gör ju saken mycket säkrare. Det är någonting som jag skulle vilja ha i Sverige också, att vi har en enda valsedel. Vi hörs i nästa film. Ha det bra. Ciao. Here I am, Roger Johnson. I'm in Minsk at the moment at polling station number 16 at the National Technical University. And I just have one thing to say today. Where are all you Western media that you write so much stuff about the election in Belarus? You're not here. How can you know so much when you're not here to see and witness how it is done?
I can only say it's conducted in the best way and there's no problem at all. Thank you very much. Står här i ett valbås i en vallokal. Alla vallokaler ser likadant ut. Man går in i den här liten bås och så väljer man sin kandidat. Därefter så går man med sin valsedel och lägger den själv i urnan där borta. De lägger den här. Och man lägger i lappen själv och det är en stor förbättring mot i Sverige där man lämnar den till en annan funktionär. Så det är mycket bra och transparent. Tack. Sverige på en ny vallokal här i Minsk och idag är det presidentval här i Belarus. Och så här långt har jag bara sett bra saker. Det är väl organiserat, det är transparent. Folk lägger sina egna röster i röstlådan själva. Så det finns ingen person som tar rösterna och lägger någonstans. Den här sköts det själv. Det ser helt på också. Som inte går att bryta. Allting är säkert. Så det är väldigt intressant att se vad mest västerländsk media snackar om det här valet. De borde komma hit istället och göra sin egen bedömning istället för att skriva en massa lögner. Så här, nu står vi i vallokalen nummer 11 i Minsk. Och vi är ute och kollar på alla möjliga vallokaler här nere i Belarus. Och det är väldigt väl organiserat och väldigt transparent allting. Så allting flyter på bra. Och jag har absolut inga avvikelser att rapportera alls. Allting har funkat bra. Johnson here. I'm at the polling station number 24 in Minsk. And we are here today. They have started the election. As you can see, they have already put a little vote. And it's going smoothly, well organized, good security, transparency, all good. Good afternoon, Mr. Bo Johnson. First of all, on behalf of the entire Belarusian people, we thank you for coming to Belarus and for your attention to our country. Please tell us a little about yourself. Thank you for the chance to speak through this interview and to have this opportunity to say a few things. My name is Bo Johnson. I'm from Sweden. I am here as an observer, an independent observer. And my job is to just stand and watch and see the procedure, the electoral process. Thank you. How do you feel here? Do you like being in Belarus? Please share your impressions of our country. It's my first time here in Belarus, and it's a really beautiful country, first of all. And Minsk in particular, it's a really nice, beautiful city with a lot of warm and open people who are very polite. So I have very good words to say about Belarus so far. My experience has been fantastic. And I really like it. I really like it. It's not the way you have a picture in your head that is given to you by your own media in your own country about a certain place. This is totally opposite from that. So I really like it. Have you noticed any differences between the electoral process in our countries? So I have been to quite a lot of polling stations in Minsk over these days, and I have seen some really good things, interesting things that is different from Sweden. First of all, here people put their vote by themselves. You don't give it to someone who put it, you put it yourself in the box. Secondly, you have one ballot paper with all the candidates. In Sweden you have for each candidate, which is
more unsafe. So here it's better. And thirdly, you have also total different security level here. You have to go through some procedures to get in. They have police and guards, which is really good as well. We don't have that in Sweden. Mr. Bo Johnson, you know that the West is waging an information war against Belarus, spreading unreliable information. And recently, the Foreign Ministry has had at its disposal a pre-prepared statement of the European Union on non-recognition of the elections in Belarus. Please give your comment on this issue. Yes, I have some comments to make. It's really tragic to hear what they write about the elections. Already many days before the elections, they say it's already a rigged election. And they don't come here in person to witness and write objectively, which they should do, in my opinion. They should be here and then write and say whatever they want. But they don't even have the courtesy to come here and visit Belarus. It is full of propaganda, and it is something that I cannot agree with at all. I am totally, if you ask me, furious about this. It's like bullying in school. Someone picking on a small kid, like a group of Western media together, trying to discredit everything with your country, which is totally ludicrous. So I'm personally, I'm fed up with them, to say the truth. Thank you. We know that you are planning to make a documentary film about our country. Please tell us about it. Yes, it's true. I'm going to make a documentary when I come home from this trip about my expressions here and tell the truth to the Swedish public, because they're fed lies by our own media. And they need to know how it's really, the real facts here on the ground in Belarus. Mr. Bo Johnson, thank you for the interview. Best wishes to you and all the people of Sweden. Ja, Bosse här. Det är måndag morgon, klockan är 5:15. Jag väntar på att 2 journalister ska komma hit. En från Dansk Radio och en från SVT. För de vill göra någon form av intervju med mig. Med tanke på att jag är typ den enda svenska valobservatören här. Så att vi får se om de dyker upp. Och får se hur det går. Det ska bli kul att få ge min syn på det hela faktiskt. Och kanske ge lite annan bild mot vad vissa medier har rapporterat. Så här. Jag har precis blivit intervjuad av SVT och Dansk Radio utanför hotellet i Minsk. Och jag tycker att det var en bra intervju. Jag fick säga det jag kände. Jag beskrev hur valet gick till, hur det såg ut i vallokalerna. De är ungefär 20-25 som jag har besökt tillsammans med min liaison officer. Och jag förklarade det jag har sett och hört bara i princip. Att det var väl uppstyrt, att det var hög säkerhet. Jag nämnde att det var en gemensam valsedel, vilket är mer säkert än det systemet i Sverige där man har separata valsedlar för varje kandidat eller parti. Och en detalj till det är att man får ju lägga sin valsedel i plastlådan där de samlar ihop alla valsedlar själv. I Sverige får man ju ge bort lappen till en funktionär som gör det. Det är också en liten aspekt. Vidare så just den säkerheten. Man får ju dels visa upp sin ID-ackrediteringsbadge och sitt pass för att ens komma in i de här vallokalerna. Och sen så ställer de lite frågor om hur jag kände på det här med att legitimera valet. Och det kanske anses vara lite konstigt att man gör det, bla bla bla. Någonting i den stilen. Och då sa jag att mitt jobb är inte att bedöma det politiska systemet, utan det är att observera valet. Och det är det jag har gjort. Så jag lägger inga övriga värderingar i det, mer än att jag tycker att det är lite beklämmande eller förfärligt att så många i västerländsk media skriver copy-pastat ett narrativ, ett färdigt narrativ, istället för att vara här på plats själva och objektivt bedöma och göra sin granskning här. Så jag fick det jag ville säga sagt. Jag förklarade också vem jag var initialt då. Jag är Bo Jonsson, 43 år, och driver ett parti som heter Enat Sverige, och att en av våra kärnfrågor är att vi ska verka för att förbättra Sveriges relationer med andra länder med prioritet på de länder som vi har sämst relation till idag. Och då är Belarus ett av de länderna.
som även nappade på mina försök att få till möte med ambassader i Sverige. Så var Belarus ett av de länderna som ville träffas. Och på den vägen var det att jag fick en inbjudan från utrikesministeriet. Så gick det till, och jag kände inte att det var några kluriga, jobbiga fallgropar i frågorna, utan det var raka och öppna frågor. Så jag besvarade dem en efter en. Så nu ses vi i nästa film, och det blir troligtvis när jag är på väg hem under resan här. För nu ska jag gå ner och käka frukost, packa ihop väskan och checka ut från hotellet. Ha det bra, tja! God morgon, Bosse här, 27 januari nere i Minsk. Sista minuterna på hotellrummet innan jag checkar ut. En snabb liten uppladdning av telefonen som har lite kräm i den när man åker hemåt. Intervjun med SVT och Danske Radio gick bra. Stod utanför hotellet på ett torg alldeles intill, om man säger, som var väl upplyst. Tycker att det var okej frågor. Jag kände att jag hade kontroll på dem. Inga konstigheter, jag sa exakt vad jag tyckte och tänkte, och återberättade vad jag hade observerat och sett då, här nere. Så det var inga konstigheter. Nu ska vi åka hem. Det blir bussresa från Minsk upp till Vilnius i Litauen. Och så flyg därifrån upp till Arlanda. Och sen bilar vi upp till Dalarna. Och så får jag krama om mina barn och fru när jag kommer hem ikväll. Ses och hörs i nästa video.